ser ut som en film när jag sitter så här. Ja. Ja, jag är också lådan och vi håller på att spela in episod 1 på säsong 2 nu på vägen mot Drift SM den här gången. Både Lord och Kevin körde ju Drift RM förra året, men i år verkar det som att det blir SM för båda två. Kevin ska åka till förmodligen ut i helgen. Så det kommer en episod där snart. Men vi börjar med lådan istället då. Och han håller på att bygga om E36 och lite grann. Och det blir mycket nytt. Så vi inleder episod här med att han får berätta vad som ska göras med bilen. Och sen blir det lite mekmaterial här nu. Så ja, inte mycket mer med det. Tjena dig så länge. Zooma linjen liksom. Man gör bara justas. Passform. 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 Det blir lite batteriet med. Det är fan en sån här jävla dieselbatteri. Det väger lätt. Fan. 30 kilo bara. Jävlar. Kvar. Den här bakskärmarna, hörni, de skänker lådan till första bästa som vill hämta dem. Så kontakta mig via Facebook, så är de era. Men ni får hämta dem själva. Jag tycker de skärmkanterna är godare än AC. Lite mer power där. Ja. Ja, vad är det för planer nästa år då? Jag ska leva och vara glad. Vi ska köra drifting. Vi ska köra SM. Vi vill köra påsksladden. Och vi vill köra Vallåkra. Och vi vill åka till Tyskland. Och vi vill köra gasbil.
Det är mycket grejer. Sjukt mycket önskningar. Det vi kommer göra, det är ju SM i alla fall. Och gatbil. Och Tyskland kommer vi nog att sikta på, tror jag. Vi måste bara fixa lite soppa. Diesel går åt så in i helvete. Och med bilen i vinter då? Det som vi ser, det händer ju lite grejer. Ta det simpelt och enkelt. Ska jag ta det simpelt och enkelt? Ja, alltså, fast inte för kort och nej, inte för långt. Motorn, liksom. Motorn har ju fått lite spår sen säsongen. Toppen var inte skittät, så veven gick åt på Sundsvall. Jag har plockat ner allting. Grejerna, de flesta grejerna åt Jönköpings bilmontering, tänkte säga, men Jönköpings motorrenovering. De går igenom toppen och fixar till veven, den nya veven, så den är redo. Så ska vi smälla upp motorn igen. Övrigt med motorn blir inte så jättestor skillnad, lite små grejer och ja, helhet samma. Karossen blir ju det fler grejer från Justas. Dörrar, bakskärmar, trösklar, baklucka, framskärmar och huvudstödfångare har ju, är ju redan från Justas. Så. Fortsätter med det. Vi kommer byta fälgar. Kommer vi göra. Ser ut som en pimp när jag sitter så här. Ja. Det är bra. Pimp med röda skor. Byta fälgar ska vi göra. Se över styrvinkelkittet. Eventuellt. Vi kommer byta dämparna till tvåvägs. Några bra dämpare siktar vi efter. Så vi får bra fart på BMW:n. Vi kommer ju lätta BMW:n såklart med glasfibret vi sätter dit. Kommer lätta BMW:n på lite olika andra ställen också. Så den går snabbare. Sen är det mycket andra små saker, men inget mer än att vi byter ut en del av karossen och motorn som vanligt. Och fälgar och chassi och det är som vanligt, vi byter det mesta. På vintern. Det är väl det man gör när man bygger om bilarna? Typ alla. Det är det, det man gör när man inte har det så att det funkar förra året. Ja. Så brukar det vara. Det, har väl, det gick ju skitbra i början av året, men sen motorn har varit någon så jävla skitmissar har det varit. Det hade kunnat förebyggts om man hade haft. Sundsvall var ju spännande. Sundsvall var jättespännande. Och det var ju det här skiten som pajade Sundsvall. Svängningsdämparna som sitter längst fram på veven. Den var lite spräckt och antagligen så gör det att det skapar vibrationer. Gör det. De vibrationerna går in till kamkedjan och pajar resten. Så här ska den se ut. Så vi har några nya nu som vi ska gå igenom. M50 är så känsliga med det där, tydligen, märkte vi. Jag hade inte en tanke på det på Sundsvall. Det är smått. Man tror inte att den kan slita av en oljepumpaxel. Det kan den. Ja. Jag tycker vi avslutar den. Jag fortsätter lite här nu. Se vad som händer. Det här är episode 1 i alla fall. Kör vi.